Öppendagen har vi gått ut med information redan nu, och det innebär att samtliga våra fastigheter är stängda och låsta, och ingen verksamhet kommer att bedrivas i universitetets lokaler. Kommer man ha någon annan typ av, kommer man ha vakter eller någon annan typ av säkerhetsordning här? Det finns ett antal säkerhetsåtgärder som jag berättade om tidigare som är, antingen är igång eller är planerade. Hur de ser ut i detalj kan jag tyvärr inte gå in i. Du har tidigare pratat om att man just har höjt säkerheten nu och liksom på grund av att över säkerhetsplanen och så. Innebär det att man har kopplat in mer personal som jobbar just med säkerhet? Vi har ju en säkerhetsorganisation redan i grundplanen, och de har ju nu fått fokusera på de här frågorna, så att en viss ökning av personalstyrkan som jobbar just med säkerhetsfrågorna finns igång, ja. Hur ser det ut nu egentligen? Har ni någon typ av väktare eller så på skolans område, eller är det någonting ni kommer införa nu framöver eller? Detaljuppgifter som jag tyvärr inte kan redogöra för. Hur kommer säkerhetsarbetet, kommer det höjas utöver den på måndagen i resten av veckan och framöver på grund av detta hotet? I planen ligger ju att vi har som tredje steget att hantera säkerhetsfrågorna efter den 8:e i 1:e. Men vi kommer givetvis också att göra en utvärdering för en långsiktighet. Hur hanterar vi säkerheten framåt? Ska det ske förändringar eller den typen av frågor, så kommer vi att hantera efterhand. Kan du som säkerhetsansvarig säga någonting om huruvida ni har upplevt ett ökat hot mot skolan, en hotbild mot skolan det senaste året, eller är det här totalt en slump, eller liksom att det känns helt oplanerat om man säger så? Jag har varit igång nu, jag är inne på det 18:e året, och detta är första gången som vi har den här typen av hot riktade mot universitetet. Men ser du det som ett tecken på klimatet i Sverige och i politiska läget i allmänhet, eller ser du det som bara, har ni någon teori själva? Nej, svårt att göra en bedömning så här, utan det får komma efterhand i utvärderingsarbetet. Inget svar jag kan ge idag.